Jag behöver skydd, ja, för jag har ingenting som är vattentätt. Regn. Jävlar, inte lite heller. Jag får knacka på den då. Nej. Kanske så. Eller så. Nu ska vi bara upp och hitta någon form av start då, och... Hej, hej. Ledavgift här. Don't miss fish. Du är bäst. I know. Ska jag betala för båda eller? 160 då. Ja, kör. Så. Vart är vi? Vi är ju vid den gula floppen. Ja, vi prövar. Du kör först i vanlig ordning. Först den röda. Här visar de ju pil inåt, eller hur? Ja, den går så. Ja, fast här står ju till starten pil in. Då är det ju lite vind, okay. Alltså starten. Check the fish. Hej, hej. Tjena, tjena. Inte infart. Det ser också ut att vara till starten. Okej. Ja, på ett igen då. Jag ska köra hela vägen upp. Yeah.
Ja, 12%. Ja, men det såg roligare ut. Vi kan ta den nästa gång. Eller till starten. Den här toppen. Fast du har fin utsikt. Jag tror. Vart är vi nu då, kan vi tro? Kultur. Börjar ju, så vi är inne vid S5 då. Vi är där. Ja. Vi är på kultur. Ja. Och där blir det kul. Det är en kul. Och där blir det tur. Okej. Okay. Och sen åker vi ner hit. Slutkålet åker vi på också. Så kul tur går ihop med kul som går ihop med tur som går ihop med slutkålet.
Och så kom vi ut nu vid stationen. Rätt i vattnet. Jag tycker nog det här är roligare, ja. Jag tror att du är lite mer galen. Jävlar, jag suger i benen på de här tuttarna. Nej. Thank you.
Ja, det var en blå avstängd. Yes. Ta försiktigt. Så röd. Jag vet inte vad jag heter. Suger till ordentligt här. Är det mjukt då där? Oh my god. Jag tror det är andra gången. Vad sa du nu? Jag tror det är andra gången. Ja. Jävlar, han drar i. Vad fan, han benmuskler. Jag ska köpa ett par. Det är 3 dagars vila för mig. Netflix. Det är lite Evil Dead av den här skogen. Vad sa du nu? Ska vi ta den bortre slingan ner här? Det kan vi göra. Jag vet inte vilken du menar om, men... Yes. Nej. Ja, vi kör Ralf och Urskin. Vad gör du, Ralf?
Då kommer vi till Ursken. Känner du oss nöjda? Jag börjar på att bli lite hungrig. Oh my god. Kul. Ja. Ja, absolut. Det kommer att kosta ett par dagar.